Jag tror det var bara en enda god kritik av den filmen, och det var en kvinna som heter Sun Axelsson. Men annars var det ju bara manliga kritiker, och de var alla tummen neråt. Och då jobbade jag inte ett år efter det. Men det är ju så, det är, man är ju bara sån stor succé som den sen sista succé, som, eller sen flopp va. Så det var ju en riktig ordentlig urflopp för mig. Var det det negativa mottagandet som fick dig att lämna Sverige? Nej, det hade väl hänt många år tidigare. Därför att jag var ju skådespelerska på Dramaten vid väldigt unga år. Jag kom ju dit när jag var 17 år gammal, vilket är väldigt ungt för Dramaten. Och Dramaten är ju det där stora heliga templet i Sverige. Där alla som skådespelare vill till slut komma till Dramaten och vara stjärna på Dramaten. Och jag blev faktiskt stjärna när jag var 18-19 år på Dramaten. Och jag skulle aldrig kunna tänka mig att sitta kvar och leva hela mitt liv vid Dramaten, på Dramaten, och sedan avgå med pension. För jag är alldeles för äventyrslusten för det. Jag måste gå liksom ut och pröva mina vingar överallt. Jag är inte alls genare, men någonstans har jag blivit någon slags genare. För jag är far och flänger över hela världen egentligen. Du ville göra dina egna filmer? Först och främst var det för jag ville sluta att bli skådespelerska. Jag hade fått nog. Det räckte liksom. Jag tycker själv att jag är en sån där person som måste göra och säga och forska i saker och ting. Vad som händer i världen och vad som händer. Och jag tycker själv att jag har relativt mycket att säga. Kanske inte jag säger det så bra ibland, men jag försöker i alla fall så gott jag kan. Och jag ville vidga mina gränser. Jag vill gå längre med mig själv. Och så jag gav mig själv en femårsplan. Och då sa jag att jag ska lära mig yrket från första början. Jag ska lära mig att stå på egna fötter, alltså, och göra en dokumentärfilm. Och då hade jag bara en. Den första filmfotografen var Gunnar Fischer i Lappland. Och så hade jag David som var min för detta man. Han gjorde ljudet. Och så jag själv. Jag gjorde ju allting själv nästan. Så jag gjorde 4 dokumentärfilmer för BBC. Sen gjorde jag en. Och det var också alltihopa i femårsplanen va? Kalkulerat. Och så efter det gjorde jag min första korta film som heter The War Game, krigsleken. Och det var den som fick pris i Venedig, första pris i Venedig. They were just saying that reindeer are always standing on the line like that. Now, all these people getting off the train, they are Swedes, like me. Sedan så hade jag en idé att göra en långfilm. Och det var Älskande par, Agnes von Kirchenstjerna. Och då hade jag inte pengar att åka till Sverige. När man är filmstjärna så tror alla att man tjänar så jävligt mycket pengar. Men det har jag aldrig gjort. Jag var i England och tjänade man inte så mycket pengar. Jag var inte amerikansk filmstjärna va? Så, och sedan har jag varit väldigt kräsen med de grejerna jag har gjort. Jag har skött om familjen. Jag har haft hela ansvar i familjen. Så alla mina pengar rökt på dokumentärfilmerna. Och så kommer ett telefonsamtal en dag. Och så är det Lux Toalettvård som bad mig att komma till Stockholm att göra en liten kortfilm för dem. Så jag kom dit och då hade jag ett litet synopsis i fickan utav Älskande par. Och så hade jag gjort min krigslek så den kunde jag visa, hade fått pris och sånt där. Och på grund utav det och på grund utav Lux Toalettvål, tack, så gjorde jag Älskande par. Och då sa de att Maj Sättling regisserar som en man. Och det blev jag också väldigt förvånad över. Plötsligen så hade hela min karaktär förändrats från att ha varit då den där lilla så kallade svenska sexbomben som jag inte levde upp till. Så blev jag då den här manliga, tuffa regissören nästan. Och jag kommer ihåg själv att jag blev mycket störd utav det. Så jag tittade på mig själv i spegeln och undrade, har jag verkligen förändrats på 2-3 år? Har jag blivit grövre i dragen? Har jag blivit manligare? Har jag blivit maskulin? Det hade jag inte alls blivit. Men i mäns ögon så hade jag naturligtvis förändrats. Därför att de såg på mig på ett helt annat sätt.
Du vet, när man hade jazzat omkring med dekoltage och dansade med Peter Sellers och sånt där, så var det ju någon, då var man en dam som de kunde drömma om och fantisera om. Men sedan då stod man bakom kameran och regisserade en långfilm, så blev man ju ögonblickligen ett störande person för en man. Men det började ju också med att Agnes von Krusenstjerne hade överskridit flera tabuer också i sin tid, va? För att Bonniers vägrade jag ge ut hennes sista delar utav Fröknarna från Palen, Älskande par. Därför att hon hade gått för långt, tyckte de. De vågade inte ge ut böckerna. Men så visade det sig då att när jag gjorde filmen 30 år senare, när hon hade skrivit boken, så är den fortfarande lika skandalomsusad. Själva filmen blev ju det. Men hon hade så mycket... det handlade ju om äktenskap, om alla tabuer som människor hade, och om frihet överhuvudtaget som kvinna. Och hon var före sin tid, Agnes von Krusenstjerne. Och jag vet, när filmen visades i Cannes, så sa pressen då att hela den svenska nationen borde ju censureras. Och de sa att jag var en fruktansvärd kvinna som vågade visa sådana oanständiga saker. De var inte oanständiga. Till och med affischen blev ju förbjuden att hänga på krasetten. Det var en siluettbild av massa människor som var inte klädda naturligtvis. Man såg ju lite saker där. Och borgmästaren sa att den här måste vi ta bort, för att barn springer och gömmer sig när de ser den här bilden. Hästar stegrar sig. Kan man tala om kvinnofilm? Jag har aldrig begripit det när kvinnor säger att det här ska bli en riktig kvinnofilm. Och vi ska också bara ha kvinnliga bakom kameran, ljudet ska vara kvinnor, alla ska vara kvinnor. Jag tror aldrig på det, därför att jag har arbetat att jag arbetar med människor som jag trivs med, som jag kan jobba med, som jag vet kan göra en bild som jag har kontakt med rent bildmässigt och sådär. Och jag kan arbeta med en dvärg eller en jätte eller en svart eller en vit eller en gul människa. Det kan vara en kvinna, det kan vara en man. Men det ska inte vara så där benhårt, demonstrativt, kvinnomässigt. Men också om jag som kvinna naturligtvis gör en slags kvinnofilm. Men jag går inte ut från den ståndpunkten att jag ska göra en kvinnofilm. Utan det blir ju en personlig film. Och det är det händelsevis att jag är en kvinna, men jag är ju man också. Jag har ju båda delarna, jag är ju allt egentligen. Och jag ska kunna göra filmer inte bara om kvinnor. Jag ska kunna göra en politisk film, jag ska kunna göra en film om krig. Jag ska kunna göra en film om brottare. Jag gjorde en film om tyngdlyftare. Och det är viktigt att vi ska kunna rota i allting. Inte bara i kvinnors psyken. Men i våra egna. Nej, jag hoppas att jag vill göra mänskliga filmer.